dit ska vi. Eller hur? Nej. Vad ska vi då? Gran Canaria. Gran Canaria. Ja, vi åkte fel. Det är någonstans. Ja, dit ska jag på onsdag. Gud, dit på onsdag. Där bor vi. I den staden. Så. Jag måste dit ner för det är en bil som har fått punka. En Fiat Punto. Ska Beethoven med? Nej. Det är alla hjärtan står idag, vet du det? Ja, har du köpt något till din då? Nej. Ja, jag har gjort det. Jag köpte ett par strumpor och en ny sorts ostbågar. Det är jag och min hund som sitter här och det är hunden. Han där. Vår hund är valp. Jag håller på att träna den för att kissa med lyfta på ett ben nu. Mm-hmm. Vad heter den här saken? Bölden. Bölden.